Ja, och sen så blev det ju sådär att jag inte var riktigt färdig med den klassiska skolan. I förra delen så sa jag ju att nu är jag färdig med den klassiska skolan. Jag glömde att jag hade lite till material här. Vi ska sy ihop säcken lite. Och framförallt så ska vi hitta lite kanske möjlig kritik emot den klassiska skolan. En sån kritik som riktas mot den klassiska skolan, det är att alla behandlas lika inför lagen på något sätt. Alltså, alla människor skulle få samma straff för samma typ av brott om man hade följt det här till fullo. Oavsett vem gärningspersonen var, oavsett vad gärningspersonen har för bakgrund och så. Och då menar vissa kritiker att alla människor kanske inte är fria att fatta egna beslut. Kanske framförallt inte fria att fatta kloka beslut. Att vi är fria att fatta beslut kanske många ändå tänker, men kan alla fatta kloka, rationella, kom in på det snart i rational choice-teorin, rationella beslut? Eller kan det vara så att vi ibland fattar beslut på tokiga grunder? Till exempel psykiskt sjuka personer kanske inte kan fatta rationella beslut i alla lägen i alla fall. Unga människor, kanske innan man har ett väl utvecklat konsekvenstänk, och då pratar vi om inte småbarn utan även upp i gymnasieålder faktiskt, att man kan ha ett inte helt utvecklat konsekvenstänkande. Ja, om vi då tittar på den klassiska skolan idag, och det nämnde jag ju nyss, jag gick igenom liksom hur vi bryter ner den klassiska skolan, eller inte bryter ner, men att den fortsätter in idag på något sätt. Och då så ska jag ju prata om rational choice-teorin och jag ska prata om rutinaktivitetsteorin och situationell brottsprevention, som alla de här på något sätt hänger ihop. Men mer om det kommer alltså alldeles strax.